Ja. Det har gått mer än 1000 dagar sedan statsminister Olof Palme mördades. Vad har vi idag? Vi har teorier, indicier, antaganden, påståenden. De ska vi granska ikväll. Häng med! Ja. Vi börjar den här granskningen med att tala med en av de journalister som var först på mordplatsen. Det är det man ska göra, man ska gå tillbaka till mordplatsen. Och vi har Bengt Michanek här, han arbetar på Aftonbladet, han var inte först. Och eftersom det betyder mycket att vara först i journalistiska sammanhang, så ska jag säga att Ritva Rönnberg, som var på Svenska Dagbladet och nu är på Expressen, var först, hon satt på en krog alldeles bredvid. Nummer två var Tommy Schönstedt från Expressen. Men som god trea kom Bengt Michanek in. Kan du berätta vad du såg där? Ja. Vi kom ju i vår reportagebil. Vi var en fotograf och tre journalister. Vi kom väl några minuter efter det att ambulansen hade åkt. Och vi hade fått tipset på Sveavägen Appelbergsgatan, alltså inte Tunnelgatan. Men när det nu kom rätt? Ja, vi trodde ju inte på det här när vi, från början. Och sen kom vi ner till Appelbergsgatan och sa att det var ingenting, vi åker tillbaks. Då ser jag en polispiket stå i hörnet av Tunnelgatan. Okej, vi åker fram och tittar, säger jag. Och det gör vi. Och jag stiger ur och går fram till polisen som står där alldeles ensam och frågar honom vad har hänt. Är det riktigt att det är Olof Palme som är skjuten? Då bekräftar han det. Och då förstår jag att... Vad ser du? Vad händer? Är det en massa folk som springer runt? Nej. Är det fullt polispådrag? Hur ser det ut? Det händer absolut ingenting. Det är en total ödslighet. Det är en liten avspärrning kring den stora blodpölen. Det är allt. Ingen aktivitet pågår på något sätt. Det är lite overkligt alltihopa. Man tänker att här har landets statsminister skjutits och ingenting händer, absolut ingenting. Det står en polisbil vid trottoaren och en ensam polis står vid blodpölen och ett par vittnen står en bit därifrån. Avspärrningarna, kom du igenom då? Det var inga avspärrningar. Det var bara ett litet rep kring blodpölen. Det var allt. Mm. Okej, låt oss gå till Claes Palme som sitter här. Det är Olof Palmes storebror som är advokat i det civila. När fick du reda på att din bror var skjuten? Ja, det var väl ungefär klockan lite strax efter 24. Jag hade somnat. Jag hade varit på operan. Jag kom inte hem och lagt mig och somnat. Då ringde telefonen. Och min fru svarade. Hon har telefon på sin sida. Och vi hade en flicka, en dotter, som väntade barn ändra dagen. För jag trodde att det var någonting med det. Men då sa han, det är Joakim. Ja. Sa man, vad vill han ju? Han sa, Olof är skjuten. Och så här, skjuten hur då? Jag kunde ju inte liksom tänka mig att han var ihjälskjuten. Men då sa han, ja, han säger att han är död. Och då sprang jag ner på, jag klädde mig verkligen fort. Och försökte ringa efter en taxi, men då var ju vanliga välkommen till och så vidare. Och det kunde inte finnas. Nej, utan jag sprang ner på gatan och då stod det två bilar vid de röda ljusen alldeles bredvid mig i hörnet av Sturgatan och Karlavägen. Och den ena där, det var en liten ände, satt en som nog inte riktigt förstod svenska.
Och den andra var en taxi, men den var upptagen, så jag knackade på den i alla fall. Och då gjorde han bara så här. Och så knackade jag en gång till, då firade han ner rutan. Och så här, förlåt att jag besvärar er, men jag heter Claes Palme. Och då ropade en damröst bakifrån bilen, sa det, hoppa in, vi har hört i radio. Vi kör det vart du vill. Vad tänkte du första? Vad var dina första tankar? Men om du nu hade några sådana tankar? Nej, jag kan inte säga att jag hade några vettiga tankar. Vad det skulle ha berott på alltså? Eller vad... Att han var död. Jo, men att han var skjuten och att han var död, det visste du vid det laget. Men ja, visste och visste. Hade anledning att misstänka? Ja, det hade jag anledning att misstänka, men det var ju hela, det var ju så overkligt egentligen, tycker jag. Okej. Okay. Jag vill gå till Bertil Gärtner som är biskop och tänkte be dig beskriva, du är ju själavårdare. Hur drabbar det här en nation? Ni har inte så mycket folk i kyrkan annars, men du är bra expert på själavård. Ja, man kan väl säga så här att det var väl en chockvåg som gick igenom svenska folket. Jag tror att det är alldeles riktigt. Jag har träffat väldigt många människor som hela tiden har sagt att det kunde inte hända i vårt land. Det är bara i andra länder sånt händer. Och då är det klart att den chocken måste man försöka behandla på olika sätt. Och jag tror att det fick ta sig uttryck, nödvändiga uttryck. Till exempel att man gick till den här platsen där han blev mördad och la blommor. Bara en sån liten gest tror jag är oerhört viktig för många människor. Det var kolossalt många människor som gick dit. Och det fanns naturligtvis många andra sådana här saker. Men att det var en chock, det är jag fullständigt övertygad om. Och sen fanns det tyvärr också en reaktion åt andra hållet. Så det var inte bara detta en stor... Hur menar du då? Ja, det fanns ju folk som till och med kunde uttrycka att det var glädje. I svenska folket finns det olika typer av människor tyvärr. Och, det ska vi väl vara glada för i och för sig. Ja, de var väl egendomligt nog glada. Jag vet en stackars präst som hissade flaggan. Hur skulle det vara om någon kom och bikta sig hos dig och säger att jag sköt Olof Palme? Då hamnar jag i en ruskigt svår situation. Därför vi har ju en 100% sekretess. Vi har ingen rätt att yppa någonting sådant. Och då fick man försöka övertyga och bearbeta vederbörande att själv tala om detta. Men jag har ingen rätt att göra det, för att det måste finnas en total förtroende för en präst. Och det är tragiskt det här, men det händer ibland att sådana saker inträffar. Och att man sitter där med kunskaper, men man får inte tala om det. Och det är ganska pressande. Jag hade tänkt att vi skulle diskutera själva tidpunkten för mordet. Det har ju varit föremål för en hel del debatt, delvis mycket märklig debatt. Men det visar sig att några av de personer som har olika teorier inte har dykt upp. Och en av dem är fysikern Pertti Puotiainen som har ägnat en stor del av sin fritid, för hoppas att det är fritid i alla fall, åt att undersöka de här olika banden fram och tillbaka. I sammanhanget kan jag sedan nämna att Jörn Svensson, mannen som har pekat ut CIA och Oliver North för det, inte har dykt upp i sista stund. Och ej heller Lars Krantz, som anser att Olof Palme lever på Nya Zeeland. Han kanske åkt dit för att leta efter mordoffret. Men det har alltså varit debatt om den exakta tidpunkten här. Det har också varit debatt om det här, som vi fick se någon gång tidigare. Känner ni igen den här gesten? Så, de här två som sades skulle vara mordvapnet, någon av de här två. Och då är frågan, vet man det egentligen? Och vi har kollat saken med den nuvarande spaningsledningen. Det visar sig att det vet man inte säkert. Jag vill gå till Louise Drangel som är journalist på tidningen Nu. Folkpartiets flaggorgan. Du har granskat polisarbetet en hel del. Har du några synpunkter på hur det här förlöpte inledningsvis? Ja, det har varit själva tidpunkten för när skotten
när skotten sköts av, det är väl inte så kontroversiellt. Det kan man ju inte slå fast exakt på sekunden, men det har väl egentligen inte varit föremål för diskussion. Utan, frågan är om det spelar någon roll? No, det spelar stor roll naturligtvis. Allting spelar roll. Man vet inte vad som spelar roll egentligen för en sånt som till synes inte spelar någon roll vid första påseendet kan få en stor betydelse. Där vet man aldrig. Därför måste man vara oerhört noggrann när man rekonstruerar sånt här förlopp. Det som man har debatterat och man har olika uppfattning om, det är alltså när polisen kom på plats. Och kommissarie Gösta Söderström som kom i polispiketen, man vet att han var först, han kom i en kommissariebil tillsammans med en ung polis som heter Ingvar Vindén. De kom som första bil, det vet man. Kommissarie Söderström hävdar själv att han kom. Du talar nu alltså, för att komma lite till saken. Du talar om de inledande åtgärderna på mordplatsen. Jag talar om vad man har diskuterat, vad man är oense om. Det är alltså när polisen kom på plats. Gösta Söderström och många med honom hävdar först efter 10 minuter. Men den officiella versionen säger att de kom på plats efter ett par minuter. Mm. Det är där så oerhört mycket debatt. Okej, okay. Jag förstår att det kan ha en viss betydelse. Stor betydelse. Stor naturligtvis. Betydelse. Vad var det som... Det polisarbete som skedde direkt på platsen, morgonen efter, det skulle dras igång överhuvudtaget. Det finns någonting hos polisen som kallas för mordbibeln. Det är alltså en handbok som man ska ta till då i grövre brottsmål. Som är någon slags allmänna anvisningar för det här. Skedde detta som det borde ha skett? Nej, det gjorde det inte. Vad var det för fel som begicks? Det var nog kolossal massa fel. Jag kan inte räkna upp dem så här punkt 1, punkt 2, punkt 3. Säg några stycken bara. Ja, avspärrningen var väl förskräckligt dålig. Man skulle naturligtvis omedelbart ha rekvirerat så många polispiketer som överhuvudtaget gick att få och skickat upp dem och försökt avspärra den mördarens eventuella flyktväg så långt möjligt. Trappan till exempel. Det var inte så många som hunnit gå i den efter mördaren. Mm. Kanske 3-4 stycken. Man kunde ha fått fotspåren kanske, man varit lite på alerten där till exempel. Mm. Ja, sen har vi hela mordnatten. Att det är ju så känt det här, jag vet inte om man ska upprepa det, men att man rikslarmet gick ut så sent. Att det uppenbarligen var felaktigt i första versionen. De har talat om 2 gärningsmän, det är väl inte utrett hur det förhöll sig. Att man inte spärrade av ordentligt utfarterna. Ja, vad berodde de här felen på? Ja, oerfarenhet, bristande beredskap, att polisen aldrig kunde tro att de skulle få anledning att dra igång en sån här stor apparat. Jag skulle säga bristande kompetens alldeles säkert, bristande ledning, tror jag. Okej, Maj Wechselmann, rekord, 3:e gången med diskutabelt. Är det tvivelaktigt rekord eller? Okay. Du är filmare och privatspanare. Vad har du kommit fram till i dina efterforskningar? Att Holmér lyckats med att totalt fuska bort all seriös kriminalteknisk undersökning kring mordplatsen. Att han misstänkliggjort, bränt, loss alla de viktigaste vittnen. Låtsas om att de sett och minns fel. Han har sabbat allt från början alltså? Ja. Mm. Vi har bett Hans Holmér komma hit. Vi har inte bett en gång, vi har bett 1000 gånger i flera veckors tid. Vi har inte fått något besked som vi har kunnat tolka positivt i alla fall. Så att han uteblir tills vidare. Du har sagt att polisen ljuger om tiderna. Ja, du har sagt att jag har ett vittne som kan styrka det fullt och helt och har bildbevisning för det. Och den har jag men det filmat. Finns ganska många som då står fast vid de här tiderna. Du har ett vittne som säger. Nej, jag har 5 vittnen som säger så. Ja. Och en är så viktig därför han har bildbevisning. Han vet vad han fick larmet. Han var inte ensam när han fick larmet. Han vet vad han gjorde. Det går att rekonstruera precis hans väg till mordplatsen. Hypotetiskt, låt oss säga att de har ljugit och simultant ställt om en massa klockor och gjort här något skäl. Vilket skäl skulle det vara? Ja, man vill inte ha koll på vem som har mördat Palme. Det är min slutsats. Ta de här puffrarna som du visar upp. Mm. Då kan vi säga det att jag har gjort en liten bild här. Och... polisen gör så här, jag kan visa fram den, att det tillförlitligaste vittne de har, han sitter här.
36 meter borta från mordet. Han är musiklärare och heter Martin i Kangers och vad heter det, Holmens bok. Får jag bara fråga, menar du att Lisbeth Palme är otillförlitlig? Nej, jag menar hon är absolut tillförlitlig. Jag vet, hon vet precis. Du sa att det där var det tillförlitligaste. Nej, det tycker poliserna det är, va? Jag tror han är helt otillförlitlig i vissa avseenden. Mm. Han är tillförlitlig i vissa avseenden, men han är helt otillförlitlig i vissa andra. Och det sitter alltså tre personer här. Deras vittnesmål är tydligen inte tillförlitliga. Det kommer en man som är här, precis bakom den här fischpelaren, 15 meter borta från mordet, och hör skotten här. Han är inte heller tillförlitlig. Och samtliga tre som sitter här, Lisbeth Palme och han, har hört skottet som två små smällare. Och ändå påstår Holmér att de har avfyrat med vanlig Winchester-ammunition ur Magnum, en sån här Magnum. Och vad ska det här bevisa? Ja, alltså att om de fem personerna, allihopa, de tre som sitter i bilen hör överhuvudtaget ingenting. De hör ingenting alls. Men kom till saken, vad ska det bevisa? Det betyder att det kan inte ha varit en vanlig Winchester-ammunition. Det kan helt enkelt inte ha varit det. Och det i sin tur skulle betyda att... Ja, sedan så sitter folk här och hör väldigt höga skott. Varför har inte det här undersökts? Förlåt, för jag bara, kan du inte komma fram till... Jo, men det är väl helt, det är väl helt klart. Det är väl väldigt, väldigt enkelt. En massa privatspanare ställer frågan varför har de inte gjort si och så, varför si och så. Men varför är inte ens vittnen avhörda? Varför måste jag höra de här tre och få fram att de inte har hört någonting? Varför hör inte Holmér det, polisen dem? Vi kanske skulle kunna fråga... Och Lisbeth Palme enligt Holmér inte tillförlitlig därför hon säger att hon också hört två små smällar. De hör hon innan hon vänder sig om och ser att hennes man har blivit skjuten. Ja. Och jag hade avfyrat en sån här Magnum med vanlig Winchester-ammunition. Och jag hade ont i öron tre kvart efter. Och den som jag gjorde inför var chefproducent på Filminstitutet, Anna-Lena Wibom, på samma avstånd som Lisbeth Palme. Det blev avfyrat inför Lisbeth Palme. Hon sa, sköt inte på henne, va? Nej, vi sköt alltså på samma avstånd, va? Mm. Och hon sa, hade jag inte vetat om det här hade jag svimmat eller satt mig ner på gatan. Okay. Så låter det alltså Winchester. Gunno Gunnmo, ordförande i Svenska Polisförbundet. Hur tar ni kritiken, den kritik som har kommit mot poliserna på gatan, de som kom först till plats? Ja, mycket av det som sägs här uppfattar jag som en del då av den chockreaktion som finns. Alltså detta med att jag tycker att det borde vara så att jag som har relativt god insyn i polisarbetet skulle kunna säga vad polisen har gjort och inte gjort. Och mycket av den här beskrivningen känner jag inte igen. Men däremot så håller jag med om att det finns så att säga en gräns i Palmeutredningen av den som leddes av Holmér och den som nu fullgörs, som jag betraktar som professionell. I den som nu pågår, det arbete som nu utförs, det kan inte omfattas av den kritik som riktas här eftersom det är ett mycket professionellt polisarbete. Nej, det är ju i och för sig ingen som har kritiserat den pågående, den nuvarande... Nej, jo då, har inte därför att de här... Du har inte hunnit dit, jag är övertygad om att du kommer dit. Men... Ja, men då har vi inte hört på samma sak i så fall. För den kritik som handlar om att man inte har hört vittnen polisen anser, det måste ju vara polisen nu i det utredningsarbete som nu pågår. Och det menar jag, där har man inte lämnat någonting åt slumpen. Mm. Inte tagit någonting för givet. Det har du insyn i, eller? Nej, jag har inte, men jag borde rimligen ha lika mycket insyn som andra i den här lokalen. Mm. Okej. Okay. Alltså, läget på lördagsmorgonen efter mordet var totalt förvirrat. Vad hände sen? Nu skulle alltså den största mördarjakten i svensk historia dras igång. Vad hände sen? Vi är strax tillbaka. Häng med. Vi går vidare i undersökningen och kommer till Jan Guillou som är journalist, författare, tv-reporter, tv-man, inte nu längre. Programledare, okej. Okay. Bra. Klockan 10 på förmiddagen, om jag har läst rätt, lördagen efter mordet, så utsåg Hans Holmér sig själv till spaningsledare. 300 poliser var strax igång. Frågan är, gör man så här när någon person har blivit mördad? Nej, inte när någon person har blivit mördad. Men statsministern är inte någon person vem som helst.
Man kan tänka sig att vanliga rutiner sätts ur spel då. Och det har de ju uppenbarligen gjort här gång på gång. Statistiskt sett har vi antagligen världens bästa polis i Sverige när det gäller att klara upp mord, eftersom 95% av alla mördare åker fast. Det är ungefär samma med bankrånare. Det är alltså två brott som inte kan rekommenderas i Sverige. Men nu är det så att Holmér var ingen riktig polis utan en sån här karriärbyråkrat. Men det är också så att han är skrivbordsgeneral, det vill säga han har faktiskt de största stjärnorna på aktieklaffarna. Så att om han kommer och åberopar sina stora stjärnor och säger jag tar befälet, då gäller hans ställning, och det var det som skedde. Så att beslutet är hans, och det är inte särskilt klokt. För alla som sitter här skulle ha skett mordutredningen bättre än han som med, det är alldeles klart. Claes Palme, är du enig? Nej. Jo, Claes Palme hade skött det mycket bättre, liksom Maj Wechselmann, därför att förnuftiga människor hade då genast gått till de riktiga poliserna och sagt: sköt det här, behöver ni resurser och sånt där så ska jag fixa det. Och jag tänker inte lägga mig i ert arbete, men gör allt vad ni kan, jag ska lösa det här övertidsproblemet. Så. Mm. Ja, Thor Seinfeld, journalist på chefredaktör till och med på Berlingske Viken i Danmark. Hur uppfattades det här mordet utomlands och hur uppfattades det arbete som drogs igång? Ja, till det första spörsmål så var det klart att det var lika chockerande i Danmark faktiskt som i Sverige. När en statsminister blir drabbats och en statsminister av Olof Palmes format så är det naturligtvis först ett chock. Men idag är det ju några år sedan, så jag går ut från att vi ska också ska tala om följevirkningarna. Och där må jag nog säga, som vi också allerede har upplevt i aften, att vi ser detta märkvärdiga mönster som väl är karakteristisk för politiska mord i det hela taget, nämligen att det växer konspirationsteorier upp, alla möjliga slags. Den ena mer märkvärdig än den andra. Och där må jag nog säga, det mest intressanta som dansker, som dansk jakttager, det har varit att se vad det var för några konspirationsteorier som var särskilt populära i Sverige. Det har nämligen varit primärt internationella konspirationsteorier. KGB, CIA, kurderna, Iran, Irak, Israel, PLO, Oliver North och så vidare och så vidare. Och det är ganska fascinerande, för jag ser där en koppling mellan svenskarnas föreställningar om Olof Palmes som internationell statsman och orsakerna till hans mord. Man utleder så att säga konspirationsteorierna inte är fakta, men är Olof Palmes status som internationell statsman i Sverige. Är detta intrycket ni hade i Norge? Jag frågar Bengt Karlmeier från Arbeiderbladet. Ikke riktigt. Jag vill väl tro att... Norrmännen är alltid lite mer osjälvständiga mot svenskarna och danskarna går för sig själva. Kan vi se det här också? Ja, du, jag tror nog att vi följde Sverige långt på väg i disse tingene, och personligen så menar jag ju att min danske vän överdriver lite, eller rätt sagt underdriver Olof Palmes betydning, men vi må ju huske på att han var mäglare i Mittösten, och jag føler och tror efter alla de informationer som jag har sett från press och annat håll att det är en förbindelse till utlandet. Jag tror det är två motiver som på ett vis löper samman i en felles handling, nämligen skuddene på Sveavägen, och att det har en förbindelse till utlandet. Jag tror att de mest nöktrarna i Norge menar och mente allerede från första stund att detta var en ensam villman som tillfälligtvis hade vapen och som sköt Olof Palme för han såg han av en eller annan grund. Men jag tror inte det är det som sitter, tror jag nog, är att alla de märkliga omständigheter förut för mordet, alltså jag tänker på det som blev observerat på Sveavägen och däromkring för och efter mordet och som plötsligt är glömt i förbindelse med att 41-åringen är arresterad, det tror jag fortsatt sitter i. Om man spör sig själv, är detta något som polisen gör för att få fred, eller är det för att man faktiskt har upptaget att de vittneobservationer som blir gjort inte håller? Ja. Kort replik från Danmark. Jag syns det är viktigt att huska en ting.
Det kan være at den 41-årige ikke er den skyldige. Men lad os huske altid, at hvis vi en dag finder sandheden, så er der kun én af alle konspirationsteorierne, der er rigtig. Lad os tænke på det. Alle de andre konspirationsteorier, hvor sandsynlige de end virker, hvor mange mærkværdige kendsgerninger de får til at passe ind i et mønster. Alle sammen er de fri fantasi vokset op af menneskers følelser. Nej, så er det ikke. Det er meget vigtigt at tænke på. Det er så faktisk, at alle de her olika konspirationsteorierne, de kommer jo fra personer som vil få saker og ting at stemme med sin egen världsbild. Vare sig, jeg mener, er det vänstern, då är det CIA, är det högern, så är det KGB och så vidare och så vidare. Ja, en privatspanare till har vi här, Ulf Lingärde, datakonsult. Hur är det? Har du stora register här i saken? Har du talat med Datainspektionen om dem? Jag har både stora register och jag har talat med Datainspektionen. Det var skönt att höra. Registren är förstås manuella. Mm. Du har sagt så här, nu citerar jag ordagrant. Det finns inom svensk näringsliv ett antal profiler som bekämpat demokrati i allmänhet och socialdemokrati i synnerhet med olagliga och grå metoder. De har tillgång till både svenskt och sydafrikanskt kapital. Skulle du kunna peka ut någon nu? Ja, nu syftar jag på de kampanjer som leddes mot Olof Palme under hans livstid. Det är ju inte säkert att de har någonting med själva mordet att göra. Men de här operationerna som pågick i hemskt många år, som Claes Palme här naturligtvis också har känt av, de kostade en hel del och gjordes av olika personer och sammanslutningar på olika grunder. Bland annat från vissa kretsar inom näringslivet. Därmed är det inte sagt att detta på något sätt är representativt för näringslivet. Men det har det något samband med mordet eller har det inte? Det behöver inte ha något direkt samband, tvunget, nej. Okej. Okay. Claes Palme, du är en inbiten högerman. Ja. Tror du att det är svenska kapitalister som konspirerat mot din lillebror? Jag tror inte det. Jag tror att, jag kan säga så här, att jag har aldrig träffat någon som kände Olof som inte tyckte om honom. Jag har aldrig gjort. Han var sån. Jag har en liten fundering här, eftersom Gio har uppmuntrat mina detektiv egenskaper här, att det finns ett fel som jag kritiserar aldrig polisen, jag kritiserar inte heller Holmer, för det är inte säkert att man inte lyckas lösa ett väldigt svårt mord, att man är en idiot för det. Men ett fel tycker jag polisen möjligen begick, och det var det att man borde, tycker jag, ha haft hyrt ett rum mitt emot på Västerlånggatan 31, alltså där suttit någon. Palmes bostad alltså, ja. Mittemot Olof Palmes brors bostad. Ja. Och det hade den som satt där då sett Olof gå ut 29. Så hade han kunnat, om han har en sån här walkie-talkie eller vad det nu heter, meddela det. Eller också, ändå bättre, sprungit efter. Han hade ju ingen att sitta och vänta på längre. Och det där bygger på att han skulle ha varit bevakad och följd, ja, det, från hemmet. Det behöver inte alls vara så. Hade han följt honom, åkt med honom med tunnelbana till biografen, väntat utanför och sedan följt med honom från biografen, så hade han ju knappast kunnat undgå, synes det mig, att träffa på mördaren någonstans. Det spelar inte så stor roll var mördaren kommer in i spåret eller i händelseförloppet, men så småningom dyker han ju i alla fall upp. Hade det då följt med någon, så hade man kanske kunnat undvika detta. Okej, okay. Du tycker att Holmer gjorde ett bra jobb? Nej. Men hur citerar du folk egentligen? Nej, det var en fråga. Hörde du inte frågetecknet? Alltid lugn. Jag citerar alltid korrekt. Bara så ni vet det. En av de som förhördes i det här tidiga skedet var Jan Guillou. Förhördes om mordet. Var det någon som hade angett dig? Eller? Nej, jag var inte misstänkt för att ha mördat Olof Palme, utan jag var misstänkt för att försöka mörda Hans Holmér. Då var det förmodligen i gott sällskap, eftersom han omgav sig med... Det föreföll som en tekniskt sett svår uppgift att lösa, en som man skulle ha sådana ambitioner. Det var han beordrade det förhöret själv.
Det var en mycket komisk situation. Det var väldigt var svårt att ta på allvar. Maj Wechselmann, vad säger du om Holmers arbete inledningsvis? Om vi nu lämnar det här mordplatsen? Jo, men jag tycker inte vi ska lämna mordplatsen än riktigt, va? Därför att det är nämligen en orsak till att den 41-åriga mannen sitter inspärrad nu, va? Det är just jobbet vid mordplatsen som har framkallat bilden av den ensamma galna mördaren som samtidigt är amatör. Den här mördaren var inte amatör. Och där har vi återigen att man har blandat ihop två signalement. Man har blandat ihop signalementet på mördaren med signalementet på Skandiamannen Stig Engström som kommer in i mordet. Skandiamannen? Ja, det är en Skandia. Han jobbar på Skandia. Han sälja pensionsförsäkringar, ja, hela tiden. Visst. Visst, han är försäkringsman, han jobbar över på Skandia. Huvudingången Skandia ligger 50 meter borta från mordplatsen. Han är inne i mordet 10 sekunder efter mordet. Och det är hans signalement som går ut mordnatten. Han beter sig så här amatörmässigt. Han kommer in i mordet 10 sekunder efter mordet. Han joggar runt kring mördaren. Men enligt Lisbeth Palme, enligt de här tre som sitter i bilen, så joggar ingen mördare kring Olof Palme. Utan han sticker som en tvålad blixt. Okej, okay. Jag ställer frågan som jag ställde den förut. Och hade inte den här... Vad betyder det här? Vad kan vi dra för slutsatser av det? Ja, vi kan dra den slutsatsen. 41-åringen sitter där för att han är amatör. Han är den amatör som kunde ha varit om inte han var en oerhört målmedveten hypmordare. Han åkte i för sig, det senaste han åkte fast så hade han stulit två burkar vinekorv eller någonting. Ja, han åkte fast det för 11 viss, kronor. Det tyder ju på en viss amatörism. Ja, visst. Mm. Men jag förstod inte logiken i det du sa. Att han sitter där beror på att han var en amatör. Nej, jag menar, alltså om han hade mördat Olof Palme så skulle det vara en amatör som hade mördat Olof Palme. Han har inte mördat Olof Palme, va? Men man har ett signalement som går ut på att den man som har mördat Olof Palme är amatör. Det är lanserat av Thomas Kangar i hans bok Mordet på Olof Palme. Det är faktiskt bara så. Det är inte den enda boken som har kommit ut. Jag hade tvivelaktiga nöjet i helgen att skumma flera av dem. Ja, men alltså där vill du återfinna Stig Engström. Det är alltså hans signalement. Han är inne i mordet och vi har stått och rekonstruerat det här mordet på den här sidan av gatan där musikläraren också står. Men vad vill du bevisa? Vart vill du komma? Ja, men om man inte ens klarar ut att få ett bra signalement av mördaren. Utan det diametralt motsatta av vad som är signalementet. Vad hamnar vi då? Nej. Man får det diametralt motsatt av vad som är signalementet. Då vet du alltså vad signalementet på mördaren är. Ja, det vet jag. Berätta. Jo, det är det som Lisbeth Palme, som tjejerna i bilen och som Lars Jeppsson ser. Vänta. Hur såg mannen ut? Han hade ovanligt bred rygg. Han hade extremt kort hals. Han hade mörk... Ja, men han hade det faktiskt. Okej, mera. Han hade mörkblå täckjacka. Och han var ovanligt vältränad och snabb. Och han stack som en tvålad blixt. Likna mig, så när som på täckjackan. Det är bara jag är ingen våldsam person. 41-åringen har ingen extrem kort hals, han har ingen extrem bred rygg. Och de här tjejerna i bilen är inte konfronterade med 41-åringen. Nygärde, vad säger dina manuella register om det här signalementet? Ja, det finns ju det felet att Stig Engström, som Skandiamannen också kallas, mötte ett annat vittne som sedermera gav ett vittnesmål som gav fullständigt fel resultat. Nämligen vittnet Yvonne. Men vänta, kan vi inte ja, vänta, försöka? Det här är väldigt kort. Okej. Okay. Det är så många det här, att hålla reda på för tittarna. Ja, det är mycket enkelt. Det är signalement som har gått ut över hela världen på en mördare som flyr längs David Bagares gata är falskt. Han såg inte ut på det sättet och han flydde inte den vägen. Och det här vittnesmålet är alldeles klart ett fall för en vittnespsykolog. Mm. Fantombilden var falsk alltså. Det kunde ha varit vad som helst. Ja, det lär ha varit en fotograf på Dagens Nyheter. Mm. Men... Claes Palme, säger du om att de gick ut med fantombilden? Nej, om det kan jag inte uttala mig. Jag kan bara säga så här att vad man kanske möjligen glömmer bort ibland är att jag talade faktiskt en gång med en polis som är i Palmeutredningen. Jag sa att Sveavägen är nog en ganska ensam plats 11:30 en fredag natt. Och då sa han, ja, den är ruskigt ensam, jag skulle aldrig våga gå dit själv. Maj hade fem vittnen här alldeles nu. Ja, men
Det är ju inte säkert att jag håller med henne om de fem vittnen. Det har jag inte sagt i alla fall. Jag tror det var en ganska ensam plats och det försvårade säkert igångsättningen. Jag försöker inte därmed säga att polisarbetet var bra, för det var det säkert inte. Men det var en ganska chockartad företeelse även för polisen. Mm. De blev förlamade ja, alltså? Ja, innan hela maskinen kom igång. Jag vet att du sa så här att de borde ha spärrat av broarna. Ja, det tror jag hade varit ovanligt korkat, därför att det hade blivit oändliga kilometerlånga bilköer. Och det är det värsta vi vet. Ja, och var skulle man då, i vilken bil satt de mördaren? Mm. Mm. Ja, frågan är, vad skulle de leta efter? Det fanns i alla fall många teorier i det här skedet. Det fanns många drömteorier som vi sa tidigare. Spaningsledningen, den dåvarande spaningsledningen, fick snabbt en, va? Enligt den så skulle de här mördarna, det var möjligen flera, har varit svartmuskiga utlänningar med terroristanknytning, nämligen kurder. Och vi har en av dem misstänkta med oss här ikväll, och han bryter mot lagen bara genom att vara här. Efter det här meddelandet får ni träffa honom. Häng med. Okej, bra. Ismet Celepli sitter där, stämplad som terrorist av den svenska regeringen, arresterad i sin kommun, det vill säga har inte rätt att åka ur kommunen. Om man inte ansöker om tillstånd, har du gjort det ikväll? Nej, det gjorde jag inte, därför att jag är som inte terrorist nu. Jag är presumtiv terrorist, i framtidens terrorist. Men de säger att du är terrorist. Jo, det är terrorism, det är som enligt grundlagen, kapitel 2, paragraf 20, det som någon deltog någon kidnappning, sabotage och politikmord och bombkastning eller någonting. Men det gjorde jag inte. Och utan rättegång, de har bara Holmer eller Säpo har dömt mig som är presumtiv terrorist. Och du ska anmäla dig hos polisen 3 gånger i veckan? Jo, det är så. Gör du det? Nej, det gör jag inte, därför att jag vill ha en rättegång, att ska komma till rättegången, alla material ska bli offentliga. Mm. Hur länge har du struntat i att anmäla dig? Jag är själv som var över 1 år, mina kompisarna var cirka 3 år. Du har alltså inte anmält dig till polisen som du ska på 1 år? Ja. Vad har hänt? Jo, jag ska gå till Svehovrätten att jag ska få dömas 2 månaders fängelse. Mm. Mm. Claes Palme, som advokat, vad tycker du om det här systemet med kommunarrest? Jag är för lite insatt i det här för att jag ska ge mig till att uttala mig om det faktiskt. Det låter inte trevligt, men jag vill inte kommentera det närmare. Jan Guillou har drivit en kampanj mot systemet med kommunarrest i flera år, va? Ja, jag har försökt göra det. Det är ju en rasistisk lagstiftning. Det hela är mycket enkelt. Man skiljer mellan utlänningar och svenskar. Om svenskar ska ställas till ansvar för brott så behövs det bevis. Mot utlänningar behövs inga bevis, utan det räcker med att en sån som Hans Holmér misstänker dig som utlänning så kan du utsättas för det här som Ismet Celepli har utsatts för. Så det är där skillnaden ligger. Utlänningar, mot dem behöver inte bevis. Gentemot svenskar ska vi ha rättssäkerhet. Claes Palme, jag ställer frågan igen. Ja, men jag kan inte uttala mig om Guillou har rätt, för att det har jag inte kontrollerat, jag har inte studerat det. Men om vi säger så här då, låt oss anta hypotetiskt att han har rätt. Ja, så är det inte acceptabelt, självklart. Nej. Frågan är, om de nu är så farliga, de här terroristerna, vore det inte så då att ni borde övervakas jämt? Har du folk som sitter utanför för din dörr där du bor, som följer dig när du går till Konsum och handlar, vad du nu handlar där? Det är inte bara som de skogar, de bogar i mitt hus som börjat 86, de lyssnar min telefon. Hur vet du det? Jo, det är kära Walter Kego och Jan Berling, det som då de säger, va? Det när jag kommer till polisförhöret och de säger vad det är mitt privatliv pågår. Då jag förstår det som de har bogat mitt hus. Mm. Okej,
Låt oss gå till en ytterligare en privatspanare. Det heter Sven Anér. Står här borta. Författare och debattör. Vad har dina efterforskningar lett fram till? Till en konkret uppgift som jag fick fram igår eller i förrgår, som visar att Olof Palmes kropp, får man väl säga då, infördes och makabert nog instämplades på Sabbatsbergs sjukhus klockan 23.38. Detta är en helt ny uppgift, en helt ny tidpunkt för det här programmet, kan jag säga. Tidigare har juristkommissionen och Edelmankommissionen sagt bara Olof Palmes kropp eller Olof Palme infördes strax efter klockan 23.30. Detta har en avgörande betydelse. Jag instämmer helt till exempel i vad Maj Wechselmann säger och vad Louise Drangel säger, minuterna kring brottet. Ja, hur förklara? För jag begriper ingenting. Men det ska väl inte vara så svårt att förstå att om en mördare får 6 minuter på sig extra, så är det en avgörande favör för mördaren. Det kan inte vara svårt att förstå. Menar du att han skulle ha blivit skänkt de här 6 minuterna, eller? Ja, det var din fortsättning på resonemanget. Någonting åt det hållet, ja. Kan du utveckla det? Ja, jag har ju hela tiden, det är jag inte ensam om, hävdat att, som Louise Drangel sa, att larmet gick betydligt senare än vad polisen har hävdat. Holmér sa ju att det var folk på platsen strängt taget efter en halv minut eller en minut. Så var det inte. Det dröjde och det dröjde och det dröjde om. Frågan är, berodde detta på slarv, inkompetens eller berodde det på avsikt? Det är den avgörande viktiga frågan i det här. Gun och Gunmo, tror du att det har någon betydelse om det är så som Sven säger? Ja, nu är det ju tyvärr så att jag inte kan kontrollera de här uppgifterna. Men det intressanta i sammanhanget är ju att alla de här tidsuppgifterna går att kontrollera mot ambulansen. När ambulansen var på plats, om polispatrullen var före eller efter ambulansen. Och på det sättet kan tidsuppgifterna kontrolleras. Själva det här resonemanget om att tiden har betydelse, det har ju ett värde bara om man försöker påstå att hela Stockholmspolisen har konspirerat mot Olof Palme och så småningom mördat honom, och det är en vansinnig tanke. Är det en vansinnig tanke, Sven Anér? Det där var ju en förlängning som Gunnar gjorde sig skyldig till, som jag aldrig har sagt. Jag hävdar att polisspåret består i att det fanns folk i närheten som, understryker jag, medvetet eller omedvetet hjälpte till på ett eller annat sätt. Man kan ju mycket väl tänka sig, militärt och så vidare, att folk är utposterade som får bara reda på sin lilla bit och så vidare. Polisspåret kan jag förklara för de tittare som inte vet vad det är. Att det är alltså ett spår då, alltså en del privatpersoner har velat peka ut några poliser som delaktiga eller eventuellt delaktiga i det här. Det är inte mitt polisspår. Nej, det finns uppenbarligen flera polisspår. Ja, det gör det. Du, skulle du kunna berätta lite om ditt polisspår? Att det är så anmärkningsvärt att man ser så många, till exempel walkie-talkie-vittnen, folk som har walkie-talkies eller har setts med walkie-talkies, att det finns så väldigt många poliser i tjänst och icke i tjänst kring detta område som inte brukar vara särskilt välbefolkat med poliser. Det är anmärkningsvärt. Det är inte utrett. Och låt mig tillägga, jag har inte något större förtroende för den polisledning, den spaningsledning och allra minst för de åklagare som sitter idag. Gunmo? Ja, jag vidhåller vad jag säger. Jag vet hur polisorganisationen fungerar, hur den arbetar, hur man fördelar arbetsuppgifter, hur bilpatrullering går till, hur mycket radioapparater vi har, hur dåliga de är. Jag menar, man har nästan ingen nytta av att stå och prata i dem ute på stan. Varför skulle man då kunna tänka sig att en grupp poliser skulle kunna bygga upp ett eget radionät, konstruera en konspiration mot statsministern? För oavsett vad man av olika skäl här som teoretiker på detta med polisens inblandning försöker att dölja vad man egentligen säger, så talar man med de kunskaper som jag har alltså om att större delen av Stockholmspolisen måste ha varit införstådd i vad som skulle ske. Och det är detta som är en vansinnig tanke alltså. Dessutom är de här uppgifterna lätta att kontrollera, som jag sa tidigare. Och därmed avfärda. Du har ägnat stor tid åt att kontrollera olika uppgifter. Ja, det är sannoliken inte lätt, Gunnar, att kontrollera de här uppgifterna. Det är tvärtom svårt. Det är oerhört svårt. Och ibland i dystra ögonblick tror jag att det är omöjligt.
Men låt mig ge bara ett exempel. En i tjänst varande, i beredskap varande mordkommission vid Stockholms kriminalpolis blir aldrig inkallad. Chefen Arne Irvell vaknar, går upp och sätter på kaffet åt sin fru, tar sin DN ur brevlådan. Där får han läsa att Olof Palme är mördad. Han är inte inkallad. Detta är för mig det otroliga. Men vad skulle det tyda? Jag tycker att det är mycket så här prat i skägget här. Det är väl inte prat i skägget om chefen för Stockholms mordkommission inte kallas in? Men det var en hel del andra människor som kallades in. Ja, men varför inte kalla in experten? Ja, det var väl en smaksak då för Holmer. Han ville väl ja, själv... Ja, det kan jag hålla med om vad som var smaksak. Men att gå därifrån till att han är karriärhungrig och vill visa sig på Stivalin, ja, men att säga att det är någon slags konspiration. Får jag tala till slut? Holmer uppger att han befann sig i Borlänge. Han var alltså inte anträffbar, han var inte gripbar som det heter på polisspåret. Han kunde ju inte leda det under natten. Hur kommer det sig då att ändå var det ingen som hade läst första brevet så att säga, som upptäckte ett mord på Sveavägen? Vi kallar in mordkommissionen. Det hände aldrig. Maj Växelman. Ja, men alltså, jag kan bara säga så här att ni kan ju skratta åt det här med vittnen. Men om Stig Engström, fortfarande försäkringsman från Skandia, kommer lullande in i mordet och han har visat mig precis hur det gick till. Alltså, han snavar nästan på liket, va? Och jagar omkring det. Så vore det väl naturligt, han kommer dit 10 sekunder efter vi har filmat, vi ser bilar passera där sikten skyms. I 10 sekunder från den som påstår sig ha sett allting. Vore det inte naturligt att ha med honom på rekonstruktionen en månad sedan? Man har inte med honom. Varför inte då? Man har inte med honom. Varför inte? Jag kallar honom för elefant och för otillförlitlig. Precis som man kallar Lisbeth Palme för otillförlitlig. Och det är det jag inte begriper. Jan Guillou, tror du på det här polisspåret? Nej, förlåt, jag lyssnar inte. Nej, det var Skandiamannen igen. Maj Växelman har ett visst underhållningsvärde och vi ska ha yttrande. Vi ska ha yttrande. Den här debatttekniken är inte jag med på, då går det. Och det är meningen att det är bra att alla såna här mera flamboyanta teorier förs fram också. Flamboyant? Men däremot tanken, man kan säga mycket om polisen i Stockholm, de slår folk för mycket ibland och sånt där. Men att ett stort antal polismän skulle ingå i en konspiration för att mörda statsministern, att de skulle göra det på ett sådant egenartat sätt istället för att välja en tid och en plats man kunde förutse. Att så många personer kan hålla tyst inför erbjudandet om 50 miljoner kronor och så vidare. Det är så vildsint fantasifullt så att det trotsar nästan all beskrivning. Det blir bara underhållning av att höra sådana här. Hur ser din teori ut då? Ja, den... Hur mycket den är värd? 5 miljoner? Ja, det tror jag inte. Men utan jag tänkte, det som de flesta andra har tänkt, att eftersom det inte gick att förutse tid och plats så en slumpmässig händelse... Då gick det inte att förutse tid och plats? Nej. Ja, jo, förutsatt då att mördaren finns inom Olof Palmes familj, men det kan man väl kanske utesluta. Sven Anér kan svara på frågan om det var tillfälligheter eller ej. Jag accepterar din spydighet som ett ganska tjusigt inlägg i den här debatten. Det måste jag säga. Det menar jag på fullt allvar. Då vill jag konstatera att man vet ju att det var 2 personer med walkie-talkie-utrustning. Det är inte jag som hittar på. Som befann sig i Schönfeldtsgränd och på perrongen till Gamla stan. Och hade tydligen i varje fall sinsemellan kontakt och sen kontakt med någon central. Det kan ju jag naturligtvis inte veta. Vad säger polisen om detta? Vad säger framförallt åklagaren Jörgen Almblad om detta? Jo, han säger vid ett tillfälle, det var en säpoman och en okänd. Vid ett annat tillfälle, jo det var 2 säpomän. Vid ett annat tillfälle till mig nu häromdagen, det var 2 vanliga poliser. Man kan inte vara i god tro om man ger den ena uppgiften efter den andra. Ja, tillåt mig att tro att de här fanns som någon slags transportbevakning av Olof Palme. 2 timmar innan han skulle skjuta. Du menar att han skulle varit bevakad av polisen mot sin vilja då? Av 2 personer? Jag vet ju inte vad det är för personer. De var civilklädda. Gunmo? Jag tycker frågan till GO om vilken hans teori är en intressant fråga för att fundera på hur det här går till. Va? Var och en med självaktning ska idag ha en teori om när det här gick till. Jag tillhör dem som inte har någon teori. Utan tror att om det här mordet ska klaras upp så måste det ske genom traditionellt tålmodigt polisarbete
som styrs av att man är förutsättningslös, inte utifrån att man först skaffar sig en teori och sen försöker att bevisa hållbarheten hos den teorin. Det går alltid snett. Är det fel att vi har hållit på att jobba med det här? Louise och jag och Linjärd och så vidare. Är vi tokstollar allihopa? Som framförallt inte har med saken att göra. Är det det jag du menar? När Kennedy mördades i Amerika så var det alltså 30 undersökningar från de största, märk väl, de största tv-bolagen i Amerika och de största tidningarna, Investigations, oberoende. Och de kom ganska långt innan de blev stoppade i sina styrelsebolag. Här har ingen stortidning gjort någonting självständigt. De har bara ränt i hälarna på polisen hela tiden. Men ingen har stoppat er. Nej, det men kan det väl diskuteras. Det kan nog också diskuteras, ja, faktiskt. Är det någon som har gjort det? Svårigheter att få material publicerat i de stora tidningarna, ja. Ja, men som redaktör har jag en ganska enkel förklaring på detta fenomen. Alltså. Okay. Den vill jag gärna höra. Därtill bör väl kanske inflikas att du är redaktör på en högertidning. Klar och ren högertidning. Och det som jag antyder nu är en högertidning. Alltså, både höger, vänster, centrum och anarkistiska aviser har det problem att de får tillsänt betydligt mer material än de har möjlighet för att publicera. Va? Och det är selvfølgelig må vara ett särskilt vanskligt problem för svenska redaktörer. I tillfället Palme, som så naturligt väcker så många känslor hos folk, att naturligtvis var alla möjliga människor starta deras privatdetektivundersökelse. Och någon av dem är måske kvalificerad. Jag syns bara vi brukar otroligt mycket tid på en av dem som inte virker särskilt kvalificerad. Alltså om denna utsändelse ska vara en mordutredning, så skulle den ha varit annorlunda grepet an. Och ska den vara en debattutsändelse, så syns jag vi ska tala om någon andra ting än om tekniska detaljer som ingen av oss har någon särskild kompetens till att analysera. Lad os tale bredere om Palmemordets betydning i det svenske samfund, om baggrunden for det, om konsekvenserne af det osv. Der synes jeg, det er mange interessante mennesker forsamlet i aften. Claes Palme, hvad ville du sige? Nej, jeg tænkte bare det her. Jeg undrer, om det er så produktivt at liksom fördjupa sig i hvad olika privatforskare har kunnet komme frem til, även om jeg har stor respekt for Sven... här och för alla andra också, men det är ju, de har ju begränsade möjligheter att utöva detta arbete. Det är ju dock en mordutredning, jag föreställer mig, ett väldigt stort jobb, ett väldigt stort administrativt och på alla möjliga sätt ett svårt och tungt jobb. Och därför tror jag att det är bra att människor intresserar sig så, men effekten får man nog förväntar sig måste komma från de som är professionella poliser och utredare. Ja, jo. Jo, om man ska passa på att säga något allvarligt så är det naturligtvis så att ett ouppklarat mord på en politisk ledare oundvikligen kommer att leda till en mängd såna här spekulationer och konspirationsteorier. Det visar ju alla andra erfarenheter. Men det finns nu i de här teorierna, de kan ju vara mer eller mindre stolliga, som vi har sett exempel på. Men det finns en av de stolliga konspirationsteorierna som verkligen har fått, som har lett till att människor har fått betala ett högst pris. Och det är Hans Holmers konspirationsteori. Vad Maj Wechselmann säger spelar ju ingen roll. Ingen får betala priset för det. Men Holmers teori, den leder till att Ismet och nio kamrater år efter år får gå i sån här kommunarrest. Och det tycker jag är den allvarligaste konsekvensen av alla stollerierna hittills. Inom kort så börjar rättegången mot en 42-årig man som kallas för 41-åringen, som jag sa tidigare. Han är känd våldsverkare, men senast han åkte fast så var det för att ha stulit vinekorv i en livsmedelsbutik. Frågan är det han som mördade Palme? Vi är strax tillbaka. Häng med. Vi ska tala om den så kallade 41-åringen, men jag tänkte vi skulle börja med ett vetenskapligt experiment. Vi försöker alltid ha med sådana i de här programmen. Om ni minns vad som hände för en halvtimme sedan ungefär, om ni inte minns det, så var det i alla fall så att en person reste sig upp någonstans ifrån här, kom fram och la en papperslapp på min pulpet. Nu tänkte jag be
vittnespsykologen Astrid Holgersson berätta lite mer om den här personen? Hur den personen såg ut, hade för kläder på sig, och om du inte kan så får de andra gärna fylla i. Ja, jag är inte alls beredd att uttala mig om det. Jag har ingen aning om hur han såg ut. Det var en halvtimme sedan, inte 3 år sedan. Ja, Claes? Han var en äldre man, lätt skallig, ganska bred, mörk kostym, eller om det nu var udda. Äldre man, skallig, ganska bred, mörk kostym, ja, eller udda. Han gick därifrån och såg ut. Ja, det berättade jag nyss. Jag sa, sorry. Ja. Ja, jo, men han kom upp här, la en papperslapp, ja, och försvann ut i kulisserna. Ja, men i den vägen ut i kulisserna. Jan, vill du chansa på? Det stod pass på Anna på lappen. Ja, lappen var inte så väsentlig, men det kan vi möjligen kontrollera. Det måste jag säga, om du nu gjorde det, jag hittade den inte här. Ja, det gjorde det. Bra, det måste jag säga, det var ett han satt ju höll den här nyss. Ett mönstervittne, här har vi lappen. På lappen som jag fick så stod det Kjell Ek. Den lapp som jag fick av den person som gick ut, det är den här lappen alltså. Det finns inga fler såna här lappar. Jag kollar själv. Jag hade trott dig om jag inte hade kollat det. Gun och Gunmo, erfaren polis. Jag har inga synpunkter på det där. Bara det att apropå teorier så tror jag du har en felaktig teori om vilken lapp du fick den här gången. Okej, vi frågar någon som vet. Det stod kärlek på lappen. Okej. Okej, det är en förvirring av lappen. Här ser man hur fort det går alltså. Här ser man hur rykten kan uppstå. Det enda vi vet om den här personen som kom fram och la den lapp som jag menar är alltså Claes Palmes signalement här. Äldre man, flintskallig, bred, mörk kostym eller udda. Är det ett bra vittnesmål? Är det ett bra signalement? Ja, nej, det är inte det. Ganska bra. Ja, är det inte det? Men om det är rätt person vet jag inte. Okej, Johnny, kan du komma in? Här har vi honom. Det är bra. Han behöver inga applåder, han är betald av redaktionen. Okej, detta var alltså en halvtimme sen. Poängen i det här är alltså, vad händer Astrid Holgersson som är vittnespsykolog vid Stockholms universitet? Vad händer med ett vittnesmål som är 3 år gammalt? Ja, det är väldigt osäkert. Och om det gäller just identifiering som du nu tog upp, så har man i all forskning och experiment kring det här visat att upp till möjligen 4 månader så får man ingen signifikant försämring. En viss försämring, men inte signifikant. Men vid 11 månader, efter 11 månaders tidsförlopp, när man frågar ut en person eller ber någon peka ut personer, då har man redan fått ett verkligen signifikant försämrat möjlighet att göra det. Och då är det 11 månader och nu är det 3 år. Det vi vet om åtalet mot den här 41-åringen har inte kommit. Det vi vet, tror oss veta i alla fall, är att det bygger i stor utsträckning på såna här identifikationer och vittnesmål. Vad säger du om det? Ja, det är ju det jag framförallt kritiserar. Även denna nuvarande utredningsledning, för att man på något sätt lägger vikt vid de här utpekandena. Anser du att de är värdelösa? Att man ska bortse från dem helt? Alltså det är antagligen de här utpekanden av en grandman. Där är det antagligen så att det är lika många, grandmannen är lika många män som antalet vittnen. Därför att samtliga vittnen har säkert sett någon man där som kan stämma på den här bilden vi har sett i tidningen och andra beskrivningar av det här. Mm. Gunn, tror du att det ligger något i den kritiken som Astrid kommer med? Ja, det är ju självklart att hon har rätt när det gäller detta med förmågan att minnas. Och vittnespsykologi är en vetenskap som jag har stor respekt för. Men jag har också stor respekt för metodiken i en mordutredning.
Och man måste ta med bilden här att vi idag sitter med mycket lite information och medvetet lite information för att den här rättegången ska kunna genomföras så att den så att säga inte redan är redan klar när den börjar. Nu ska vi säga i sanningens namn att en hel del av de här vittnesmålen är inte alls 3 år gamla. Många av de här människorna förhördes ju relativt snart efter mordet. Vad tror du, Jan, om vittnesmålen här och bevisningen, det vi vet om den? Det man kan säga är ungefär följande. Ingen människa kan dömas för ett allvarligt brott på grundval av några vittnesmål som går ut på att vederbörande kanske har varit på platsen. Utan den betydelsen som de här vittnesmålen kan ha är bara, som Gunmo påpekar, om de kan fogas in i andra sammanhang. Om de kombineras med teknisk bevisning av något slag eller om de leder till att den misstänkte faller till föga och erkänner och i sitt erkännande talar om vad han har gömt mordvapen och sånt där, då börjar det likna någonting. Men det finns ingen som helst risk att någon skulle dömas för ett sånt här brott bara på några vittnesmål. Det finns ingen risk i det här fallet? Nej, absolut. Och särskilt får man ju faktiskt, särskilt inte i det här fallet. Jan, får jag fråga dig, tror du att åtal kommer att väckas? Ja, det tror jag. Det är mycket enkla skälet att åklagaren har sagt det. Kanske, med lite reservationer. Ja, men det kanske väger då över mer åt att de tydligen tänker göra det. Och då får vi ju se. Det är ju meningslöst att sitta nu och bedöma en bevisning som vi inte känner till. Utan när vi får fram den på bordet så kommer det ju vara så att ingen, vare sig du eller jag, ingen vare sig mer eller mindre konspirationsteoretisk eller önsketänkande åt ena andra hållet kommer att acceptera en dålig dom. Det kommer att bli den mest noggrant bevakade rättegången i svensk modern historia. Och hela förundersökningsmaterialet, hoppas vi åtminstone, blir kommer att läggas fram då åtal inges. Ja, då har privatspanare och andra mycket att sitta och gräva i. Jag tycker inte om riktigt din ton när du säger privatspanare. Varför ligger då? Det någon vänlighet i det eller ligger det enbart ilska? Jag har saknat Jan Guillou i den här debatten. Ja, det beror på att min uppgift är faktiskt inte att ersätta polisen. Utan min uppgift är att kritisera polisen om de gör fel. Jag tycker det är det journalister ska göra. Men vi ska inte inbilda oss att vi är poliser eller domare eller någonting sånt. För det är vi. Britta Sundberg-Weitman står där, hovrättsråd. Du har haft en egen hypotes om sammanhangen i Palmemordet. Det finns ju många hypoteser man kan ha, men en som låg nära till hands och som ju andra också har tänkt på naturligtvis är att det skulle kunna finnas, som någon nämnde här ikväll också, ett samband mellan mordet och Olof Palmes roll som medlare i kriget Iran-Irak. Och i det sammanhanget så finns det andra dödsfall som man kan bör ha i tankarna också som inte har blivit förklarade. Vilka då? Och det gäller 3 personer som jag har tänkt på som alla har det gemensamt att de har speciell kompetens när det gäller internationell politik och när det gäller just att kartlägga vapenaffärer. Den första personen som dog var professor Hilding Ek och det var i augusti 1983. Han försvann spårlöst. Och det skedde finkamning och sen flera månader senare så hittades hans kropp, döda kropp, på en plats som de verkligen hade letat på. Det är också otänkbart att han kan ha tagit sig dit själv till den platsen. Hade han sysslat med den här frågan om Iran-Irak? Han hade varit journalist, han hade varit med i styrelsen i Fredsforskningsinstitutet. Fredsforskningsinstitutet sysslar i mycket stor utsträckning just med att kartlägga vapenaffärer. Han bodde numera, var pensionerad professor i Folket och bodde i Amerika med sin amerikanska hustru. Men hade dagen innan hade han kommit från USA dagen innan. Han vilka var de andra personerna då som skulle ha ja, en annan person som kanske flera kommer ihåg. Det var 2 flickor, den ena hette Katz Falk, reporter på tv. Hon försvann tillsammans med sin väninna Lena Gräns i november 1984. Och det går att visa att hon sysslade med de kvarlämnade papper, nämligen att hon sysslade just med ett projekt som gällde krigsmateriel. Och den tredje personen? Jag ska säga att det var likartat. Hennes
dödsfall med Hilding Eks, och tillvida att båda återfanns sen gåtfört långt efteråt på en plats där man verkligen hade letat. Mm. Den tredje personen? Den tredje personen, det är ju naturligtvis Carl Fredrik Algernon. Som ramlade framför tunnelbanan? Han dog i alla fall av ett tunnelbanetåg, och enligt min uppfattning är det utomordentligt osannolikt att det skulle ha varit självmord. Och av många skäl. Om du har undersökt det här, vad har du kommit fram till? Att det skulle finnas anledning för att pröva denna hypotes vidare, att det är tillräckligt mycket som talar för det, så att dessa dödsfall borde undersökas närmare. För när Katz Falk dog och när Hilding Ek dog, då visste man ingenting om de här vapenaffärerna. Man visste inte heller, det fanns ingen anledning att se något mordmotiv. Men ni hittade något som kunde tänkas vara ett samband alltså? Ja. Givetvis. Är det inte så att det på varenda tidningsredaktion förekommer material om Iran, Irak? Är det inte så att folk kan ha klipp hemma eller syssla med vad som helst? Var det verkligen? Ja, men de här var ju professionella journalister, och i varje fall beträffande Katz Falk. Det är alla som jobbar på tidningar. Jag tror att det finns anledning att tro att Katz Falk hade kommit väldigt långt, och det finns utomordentligt många omständigheter som är oförklarliga i samband med hennes död. Mm. Vad säger Sven Anér om den här teorin? Inte tillräckligt mycket om Katz död, men både Hilding Eks död och Algernons död anser jag oförklarade. Men är inte det här någon teori eller någonting som är liksom lika god som någon annan, som är rätt lös i kanten? Den ingår i den här kusliga bilden som vi försöker undersöka. Och låt mig säga att jag tycker den här tidvis glada tonen har dolt mordet på en statsminister på ett lite felaktigt sätt. Får jag säga det? Ja, visst, du får säga vad du vill. Gunmo, tror du att de här olika, den senaste teorin, är den mer värd än någon annan? Ja, den framförs ju på ett sakligt mycket allvarligare sätt, men jag vidhåller min uppfattning att det enda sättet att komma åt sanning är att utreda det noggrant, noggranna polisutredningar. Det är ingenting som hindrar att man, om man hittar i en mordutredning ett underlag som pekar på att en annan slutsats man har kommit till är felaktig, att man kan ta upp det igen. Mm. Låt oss gå in på frågan om 41-åringen nu. Kan det vara 41-åringen som är mördaren? Det kan jag inte svara på. Till skillnad från samtliga deltagare här så har jag överhuvudtaget inte i detalj satt mig in i det här målet. Jag har ju mera kritiserat vissa tillvägagångssätt, till exempel att det sätt på vilket man har hållit 41-åringen häktad på ett ganska enkelt sätt ifrån, som jag ser det då, från åklagarhåll, och man kan fortsätta med denna häktning utan att det egentligen ifrågasätts vad man håller på med. Om det kan vara han vet jag inte, men han är ju en av dem som finns med i ett tidigt skede i utredningen, så vitt jag förstår. Och då är ju en sak man kunde göra att kolla vad han sa då. Förhoppningsvis finns banden kvar från det förhöret. Och då kan man möjligen komma lite längre i sitt fastställande av hur det kan vara med det här förhållandet. Om man jämför utsagor och gör en ordentlig analys av utsagorna. Vad säger Jan Guillou? Jag var själv längre häktad än vad han har varit tidigare. Så att jag är inte så imponerad av häktningstiden. Det är klart att det kan vara han, eftersom det finns sån bevisning mot honom att åklagare och domstolar håller honom häktad. Mm. Det kan vara han. Men jag tycker inte att det där är så mycket att bekymra sig om, för det återstår ju att se. Vill jag få reda på det? Ja, det lär vi ju se när de lägger fram. Jag menar nu som en sån typ alltså. Ja, den ensamme vildmannen som vår danske kollega sa här. Det är ju inte speciellt spännande. The random killer är den person mot vilken ingen statsman kan skydda sig. President Reagan, som vi får förmoda har varit världens mest skyddade person, blir faktiskt skjuten av en sån här knäppjök. Som råkade då ha en kaliber 22 i handen istället för en 357 Magnum. Hade han haft en 357 Magnum så hade Reagan varit död. Så mot den här personen som skulle kunna skjuta Olof Palmes bror eller Kjell-Olof Fält eller Dale May lika gärna, mot den finns inget skydd. Nej. Britta Sundberg-Weitman,
Tror du att det finns en risk att den här 41-åringen, jag vet att du har sysslat mycket med rättssäkerhetsfrågor, att den här 41-åringen blir nu utsedd till offer? Att så att säga att man vill hitta någon att döma för det här för att få affären ur världen? Nej, jag vill verkligen tro så pass mycket på rättssäkerheten när det gäller brottmål att den risken, hoppas jag, är försumbar. Okej, de i publiken som vill säga något kan gå upp, om det finns någon som har några synpunkter, kan gå upp och ställa sig vid talarstolarna. Gunmo, jag frågar dig så länge nu om du tror att det kan vara den här 41-åringen. Jag vet att du har all respekt för spaningsledningen och att sådär, du behöver inte dra det igen. Nej. Tror du att, är det en tänkbar mördare? Ja. Alltså som typ. Vi behöver inte döma 41-åringen i det här programmet. Det är Nej då, jag vet att du frågar nu som typ och det, jag håller med Gio där. Det är alltså faktiskt så att de mord av kända människor som vi har haft alltså, är gjorda av mer eller mindre avvikande personer. Sådana som citerat man egentligen inte vill tänka sig. Det är ju på något sätt mera tilltalande då. Att efter så här lång tid man har skapat en massa teorier att någon av dem skulle vara riktig. Mm. Sven Anér, vad säger du? Jag tror inte att det är 41-åringen. Vänta. Varför inte det? Han är just den ensamme mannen. Och det finns det inte en ensam man som har gjort det här. Då skulle vi inte ha haft till exempel 50 femma nolla walkie-talkie-vittnen dygnet kring mordet. Det stämmer inte. Och jag kan tillägga att jag talade med Jörgen Almblad uppe på hans ämbetsrum, åklagaren alltså, för 10 dagar sedan. Och då sa han det, att visade sig att ett enda av walkie-talkie-vittnena är korrekt, det vill säga inte har någon naturlig förklaring, då är det inte 41-åringen. Varsågod, vad heter du? Jonas Fågelqvist. Ja, jag säger som några andra tidigare att ingen kan veta. Jag tycker det finns en del som kan göra en skeptisk när det gäller 41-åringen och det gäller framförallt bristen på ett klart motiv. Man kan också ifrågasätta, och det kommer att ifrågasättas när det gäller vittnena emot honom på de grundvalar som Astrid Holgersson har dragit fram här, och man kan se att det finns några nyckelvittnen som måste hålla om indiciekedjan gentemot 41-åringen. Annars så kommer han att frias, menar du? Jag tror det. I slutet av den här månaden så börjar alltså rättegången mot den man som åklagarna nu tror är Palmes mördare. Det verkar som det finns en rad indicier mot honom, men få, så vitt vi vet, konkreta bevis. Om han frias så kvarstår frågetecknet. Om han fälls mot förmodan på lösa grunder så kommer frågetecknet ändå kvarstå som det ser ut idag. Tack för den här säsongen. Diskutabelt är tillbaka i höst. Stå på!